Själv heter jag Peter Bratt och är chef för Stockholms läns museum. Det här seminariet är ju ett seminarium i en serie som vi har hållit på med sedan början på 90-talet faktiskt. Det var ett uppehåll slutet på 90-talet, men nu har vi kommit igång igen sedan några år tillbaka. Och det är ett samarbete mellan Länsmuseet, Länsstyrelsen, Stockholms universitet, institutionen för arkeologi och antikens kultur heter det numera. Och Riksantikvarieämbetet UV-Mitt. Så vi har en styrgrupp som planerar de här seminarierna från år till år. Och i år så har vi fastnat för ämnet järnåldersgravfälten. Och gravar är ju någonting som är bekant för oss arkeologer, har väl varit fokus för den arkeologiska verksamheten egentligen från början av när ämnet kom till på 1800-talet. Och det är väl kanske inte så konstigt, det är ju pepprat med gravar om ett annat här i Stockholms län, framförallt från järnålder. De var synliga och det fanns oftast föremål i dem också. Och går man fram i tiden lite sen så kommer man ju fram till exploateringsgrävningarnas början, slutet på 50-talet, början på 60-talet. Miljonprogrammet, 64 till 74 någonting där, så grävdes ju en herrans massa gravar. Allt blev tyvärr inte rapporterat, men det finns ju mängder av material på Historiska museet och massor med rapporter också. Och det har ju forskats en hel del på det, kommit ut ett antal avhandlingar genom åren. Så att man kan ju tycka att vi vet väldigt mycket om järnåldersgravar och gravritualer från den tiden. Samtidigt så har ju gravarna kommit lite i skymundan kanske de sista 20-30 åren med konkurrens från andra fornlämningstyper som har kommit fram i samband med att vi har blivit lite duktigare på att undersöka fornlämningsmiljöerna genom här ytavtäckande undersökningarna framförallt som danskarna började med. Då började ju boplatserna komma fram. Vi började intressera oss för agrara lämningar, det var ju kulturgeograferna som lyfte fram dem. Och vi har hittat kultplatserna som man inte fick prata om tidigare. Så att det är en betydligt mer varierad bild som vi jobbar med idag. Samtidigt så har det faktiskt grävts en hel del gravfält, även om man har försökt undvika det från antikvariskt håll. Av olika skäl, dels för att man har blivit mer medveten om att bevara kulturlandskapet där gravfälten är en del naturligtvis. Och sen också att man tyckte att det kostade en herrans massa pengar att gräva gravfält. Sen kan man ju undra om det blev så mycket billigare att gräva boplatser när man hamnade där. Det är en annan historia. Men nu kan man ju undra då, är det så att vi har så mycket kunskaper om gravfälten att vi kan prioritera ner dem? För det är väl en sån diskussion vi har lite om att hitta andra metoder och kanske inte bara prioritera ner i och för sig. Det finns ju också diskussion kring nya frågeställningar. Och det kan ju kännas ganska så marigt ibland när man står inför en fältundersökning där man har så lite kunskap om fornlämningen. Det är väl det dilemmat man har när man jobbar med exploateringsundersökningar. Och ja, det är det här som är temat för dagen, att vi ska tillsammans diskutera hur det är med gravarkeologin egentligen. Hur är det med nya perspektiv på den här typen av fornlämningar? Är det verkligen så att vi vet det mesta? Så det ska inte jag uttala mig om, utan det ska ju föredragshållarna göra. Och sen så vill jag vända mig till Gunnar Andersson som vi har bjudit in som moderator idag, som har massor av erfarenhet att gräva gravar, järnålder särskilt man vill säga, särskilt från Stockholms län, även om det har verkat i hela Mälardalen vad jag vet. Känd av alla här tror jag. Ja, som kan lyfta diskussionen lite grann här också. Du har ju listat också på vikingatidens gravritual med övergången till kristen tid. Stämmer. Så varsågod och ta över seminariet och leda oss genom diskussionen och föredragen här under dagen. Hej på er och tack så mycket Peter och Stockholms länsmuseum för att jag fick erbjudandet att fungera som moderator på, i det här sammanhanget. Jag jobbar numera, det ser ni på den här lilla diskreta logotypen som pryder första bilden på Historiska museet och där jag är antikvarie just för yngre järnålder och vikingatid. Temat precis är järnåldersgravfälten färdigundersökta. Och det tycker åtminstone jag är en ganska oroväckande rubrik och jag skulle väl tro att flera av er här också
håller med om det. Och, för den implicerar så mycket. Och jag tillhör inte den här kategorin människor som tror att vi har speciellt mycket gemensamt kanske med folk under yngre järnålder och människor i allmänhet. Men om den här retoriska frågan svaras jakande så menar jag att vi kanske har närmat oss varandra åtminstone i ett avseende. Nämligen att vår rätt att vila i frid är betingad. Så att vidare. Det känns lite grann som man kan köpslå kring det här. Men sen är också frågan naturligtvis ställd mot bakgrund av formuleringar i Länsstyrelsens i Stockholms läns arkeologiska program som publicerades här nyligen. Och där man ger uttryck för den här åsikten att man har kört fast i mycket av frågeställningarna och formulera nya relevanta frågor vad det gäller metodval och sånt i samband med undersökningarna. Och så här låter det på ett par ställen då i det. Och hur det förhåller sig med den här saken, det vill jag faktiskt tills vidare lämna osagt. För att, som Peter sa, under eftermiddagen här så ska vi lyssna till 6 olika föredrag som på olika vis adresserar de här påståendena. Och vissa kanske lite mer explicit än andra då. Men min förhoppning, och jag känner mig ganska övertygad om det, är att vi genom de här föredragen, om inte annat, kommer få klart för oss att det inte är fullt så illa ställt som det kanske kan verka. Nu ska det sägas också att jag inte är aktiv längre, har inte varit på flera år och läser heller inte regelbundet undersökningsplaner från undersökarna och sådana saker. Och det får man ta med i beaktandet här lite grann. Och jag vill också understryka att jag tycker jag har läst forskningsprogrammet flera gånger. Jag tycker att många saker som står där är väldigt relevanta och bra påpekanden. Och där man bland annat då efterlyser en diskussion kring de här frågorna. Och jag tycker också att det är modigt att man har tagit det här seminariet med det här temat. Då, för det visar att man menar allvar med det. Seminariet har också en undertitel med utgångspunkt i senare års undersökningar i Norrsunda socken. Och när Peter frågade mig om jag ville fungera som moderator för det här så frågade också samtidigt om jag kunde göra någon form av inledande personlig betraktelse utifrån mina erfarenheter inom undersökningarna av gravar och gravfält och framförallt och kanske inom socknen. Och efter lite tvekan så accepterade jag det. Så att, jag ska börja med en liten sån då också. Inom Norrsunda socken då, om vi håller oss där, finns ju då alltså väldigt många järnåldersgravar. Och om man söker i FMIS på gravar järnålder Norrsunda socken så får man 206 träffar som inkluderar både gravfält och enskilda gravar. Och det exakta antalet har ingen aning om hur man får fram på FMIS för att jag har aldrig lyckats lära mig hur man söker i detta sökinstrument. Och det säger väl kanske en del om mig men också tycker jag om det här programmets användbarhet och sådana saker. Så ni får ta den här bilden med en nypa salt. Allt är säkert inte gravar och gravfält som visas på den här bilden, men utsnittet visar då de här områdena som flera av oss ska tala kring idag, nämligen nerifrån Valsta i söder, längst i söder upp mot Åshusby och Norrsunda kyrka i norr. Norrsunda socken är då en socken som jag själv har haft förmånen att få arbeta en hel del i och genom åren. Och jag vill säga nu inledningsvis att det här ska inte bli någon form av retrospektiv resa för mig och liksom där jag redogör för mina händelser eller i socknen eller kanske illdåd till och med en del skulle kalla det för. Jag vet inte, ni får själva välja. Men i alla fall, i slutet på 80-talet så började jag väl där som amanuens i den norra delen inom kvarteret Arlanda stad där vi under 3 års tid gjorde stora undersökningar av närmare 400 gravar från äldre järnålder och folkvandringstid och tillhörande boplatslämningar. Då. Och efter det så drog arbetena med Arlandabanan igång och där var inkopplad både på utredningsgrävningar och förundersökningar på många av de här platserna som berördes av den bansträckningen. Och efter det så kom jag att ha en slutundersökning
vid ett gravfält nere vid Valsta, då är det 59. Och det gravfältet blev lite grann en vändpunkt för mig som arkeolog, kan jag säga. För att på något sätt så trodde jag väl att jag hade en uppfattning om hur, eller jag hade en uppfattning, jag trodde jag visste hur gravar skulle vara beskaffade och hur man från en exploateringsarkeologisk horisont lämpliga skulle ta sig an dem och de här på det sättet. Men de på Valsta betedde sig inte alls så som jag hade förväntat mig. För att det framstod ganska snart att de här överbyggnaderna, högarna och stensättningarna, de levde i sig så att säga och bar på spår efter olika gärningar och aktiviteter. Och som i sin tur då indikerade väldigt viktiga förändringar, uppfattade jag det som, eller virus som ska jag säga, som grävde där i gravfältets liv och utveckling då. Och vi snubblade också över andra typer av lämningar, byggnader och annat som ingick i den här totala gravfältsbilden, som var omöjligt att separera från liksom, vad är grav och vad är det ena och det andra, utan det var platsen här i sig och dynamiken i den som kändes som betydelsefull. Och den där erfarenheten att gravfältet inte är några döda platser i landskapet, den tog jag med mig och försökte tillämpa när jag sen kom att undersöka andra platser och andra gravfält. Och ibland så gick det väl bra, ibland gick det väl mindre bra, det ska vi väl erkänna. Men jag nöjer mig med att ta två exempel där det gick hyfsat. Den ena är på det här bilden till vänster då, på Treudden, hämtat från ett gravfält vid Lilla Sylta som vi undersökte inför Norrårsleden. Dateringar till folkvandringstid, vändeltid, senromersk järnålder fanns det vid inslag också. Och där kom vi att närma oss just överbyggnaderna i ett kontextuellt förhållningssätt och metodik. Ganska långt i förståelsen av hur de här var konstruerade. Enligt vilka principer och sånt. Och det här skrev sen Andreas Norberg en artikel om i slutpublikationen för Norrsleden. Vi kunde också konstatera att den här Treudden, den här gravformen som är så karakteristisk enligt rådande morfologi för yngre järnålder med de här insvängda sidorna, varav egentligen betydligt äldre datum. Och dessutom faktiskt ett rent stenmonument i sin ursprungliga existens. Det är först långt senare som begravningar inkorporerats i denna stensättning. Men bilden ner till höger där. Att torva av ett gravfält skiktvis och gå igenom varje skikt och avtorvad nivå med hjälp av metalldetektor som vi prövade i Stallarholmen i Sörmland. Nu flyttar jag mig utanför länet här. Är väl kanske ingenting som jag själv skulle göra en gång till, tror jag. Och än mindre kanske rekommendera någon annan att göra. För såvida man inte har en hel armada med detekterare med sig som hjälps åt då. Men även där så resulterade det att vi fick en väldigt god uppfattning om hur den här ätterbacken hade använts under historisk tid och som vi inte kunde utläsa från kartmaterialet på samma sätt. Vi fick in ett fyndmaterial där som skvallrade en hel del om det. Och vi fann också faktiskt två små myntskatter från 1000-talet. Och de är jag helt övertygad om att vi inte hade sprungit på om vi inte hade gått så försiktigt fram just i de själva inledande avtorvande momenten. Avslutningsvis i min lilla korta inledning så vill jag vända blickarna mot Birka och gravarna där. För på SOM idag så har vi dragit igång ett eget litet Birka-projekt, eller det är inte så himla litet ska jag säga, utan det är ett fyraårsprojekt. Där vi förutom att accedera och tillgängliggöra fyndmaterialet från Björn Ambrosianis grävningar där mellan 90 och 95 också ska arbeta fram en slags digital Birka-portal där mycket av det som tidigare gjorts ska kunna tillgängliggöras och publiceras. Och inför det här så har vi börjat titta på gravarna och Stolpes dokumentation av dessa. Och ja, jag tycker man ser ganska omgående att även här så har varje liten rund stensättning en alldeles egen historia att berätta som är betydligt mer komplicerad än vad som kanske framgår om man
behandla dem på ett mer översiktligt vis. Vår förhoppning i vårt Birka-projekt är att vi faktiskt också ska kunna ta oss an en av de här oundersökta gravarna på Birka med lite mera moderna fältmetoder och ett mera kontextuellt orienterat perspektiv. Både på graven, platsen och i dåtid såväl som i nutid. Och där tänkte jag sluta med denna lilla personliga betraktelse och inledning och lämna över till dagens första föredragshållare, Fredrik Svanberg från Historiska museet också, som ska tala om järnåldersgravar, forskning, samhällsrelevans och etik. Varsågod, Fredrik.